Hej Youtube. Här spårar julfesten på en finlandsfärja. Ja, ett gäng finska byggkillar hade hyrt lyxsviten på Baltic Princess och fick plötsligt för sig att kasta möbler i havet. Även byggföretagets vd deltog. Han filmade dessutom händelsen och la upp videon på sin TikTok. Videon spred sig snabbt och under söndagen beklagade vdn sig i finsk TV. I liveprogrammet Vallavuori sa han följande.